kom in här. Kanske alla dessa åren måtte bara till för att jag ska finna han då. Herregud, kärste. Jag slet extremt med dålig självtillit. Idag så vurderar jag sluta blogga. Varsågod! Självständig och kör ha kärleksdag. Fan, alla! Hej, jag var en tom idiot som inte bara ska kärle det på något. Hjärtligt välkommen till Manas mittlivskrise. Du ska ta botox i hela trynet. När man har gått igenom mye piss då, så blir man på en måte vant att stå i stormen. Gulltest, test. Är den här positiv så svinner jag. Är den negativ så går jag blogger. Nå är jag 20 år och har bestämt mig för att leva lite igen då, selv om jag är mamma. Och jag är vuxna Kristine som är klar för att ta världen med storm. Bloggarna är tillbaka. Säsongpremiär måndag 18 september på TV2 Livsstil.